Så Aftonbladet, en av Sveriges största nyhetstidningar, publicerade nyligen den här krönikan av F.I. Karabuda. PewDiePies jargong stänger ute kvinnor. Jag står utanför och ser på när PewDiePie tillsammans med The Bros skulpterar Nicki Minajs rumpa i ett 3D-program. Det är en smygande känsla av att jag inte är välkommen här. Det tog mig nästan 2 år att inse det. 2 år av That's What She Said, skämt, kommentarer om kvinnors bröst och förlöjligande av tjejspel innan jag tvingades erkänna för mig själv att jag inte alls är en del av The Bros. Det är ju jättebra kritik, verkligen. Du har helt rätt. Vi borde förvandla PewDiePie till ett könlöst missfoster som varken har manliga eller kvinnliga preferenser. Istället så ska hen bara dra skämt som alla kan tycka om. Jag förutspår att nästa nivå av kritik mot PewDiePie kommer bli att han har en penis. Och det är inte bra, för då lockar han automatiskt till sig fler manliga tittare. Och det är inte bra, så därför borde han kemiskt kastrera sig själv och operera in en fitta som kan sitta bredvid hans kuk. Så att han verkligen lockar till sig så många olika människor som möjligt. Vi får ju inte utesluta de transsexuella heller. Och sen borde han färga hälften av sin kropp svart. För att inte utesluta de rasifierade. Den här bruden påstår att PewDiePie utesluter kvinnor för att han är för grabbig i hur han skämtar och uttrycker sig. Samtidigt så påpekar hon att nästan hälften av hans prenumeranter är tjejer. Vad fan gör de där ifall han nu utesluter dem? Hon snubblar ju på sitt eget argument. Om han vore för grabbig så hade han inte lockat till sig kvinnor i första taget. Han har varit grabbig hela tiden och ändå så har kvinnor fortsatt strömma till han. Uppenbarligen så gillar även de här tjejerna det grabbiga. Utåt uppger PewDiePie att vem som helst kan vara med i The Bros, oavsett könstillhörighet. Men för den som faktiskt tar sig tid att titta på hans videor blir det i längden omöjligt att känna sig inkluderad som kvinnlig prenumerant. Du är ingen jävla representant för kvinnor. Och du borde verkligen inte utge dig för att tala för alla kvinnor i världen heller. Det är klart att man känner sig exkluderad som prenumerant ifall du prenumererar på en kille som drar skämt som du personligen inte gillar. Det har ingenting med din fitta att göra. Det finns många kvinnor som inte har något emot PewDiePies skämt och inte har några problem med att följa killen. Den här krönikören har alltså inte funderat på att PewDiePies målgrupp kanske inte är radikala feminister som tycker att vissa former av humor är ett samhällsproblem. Och jag betonar verkligen vissa former. Det var en tjej som kommenterade på artikeln och påpekade att PewDiePie gör lika många skämt om män som han gör om kvinnor. Det är alltså 50-50 och hon själv har aldrig känt sig utesluten. Och vad svarar krönikören då? Jo, hon skrev: problemet är att när PewDiePie förlöjligar män så skrattar man oftast åt det. Men det blir mer problematiskt när det gäller kvinnor. Det känns överflödigt att idiotförklara det där uttalandet, så jag tänker bara säga så här. Om man vill ha jämställdhet så gör man ingen skillnad på kön. Den där kvinnan, hon gör skillnad på kön. Hon vill att olika saker ska gälla för människor beroende på deras kön. Hon ser sig själv som ett offer. Och därför så vill hon ha speciella privilegier för att hon är kvinna. Det är renodlat hyckleri. Sådana där inlägg förstör jämställdhetsdebatten. Jämställdhet går ut på att behandla alla människor likadant. Att ge dem samma chanser i livet och samma bemötande. Det går inte ut på att alla människor ska vara precis likadana. Hon belyser inte ens det faktum att PewDiePie pratar exakt likadant till alla sina tittare. Han gör ingen skillnad på män och kvinnor. Han bryr sig inte om vilket kön du har. Den enda som bryr sig om vilket kön du har är självaste krönikören. Hon applicerar kön på en situation där det faktiskt inte är relevant. PewDiePie är faktiskt en människa. Han har rätt till sin egen personlighet och han har rätt till sitt eget sinne för humor. Uppenbarligen skämtar han på det sätt som kommer naturligt för honom. Varför skulle han behöva ändra på sin personlighet bara för att göra andra människor nöjda? Är det bara jag som tycker att det är sinnessjukt att den här bruden förespråkar någon slags kravmärkt humor? När någonting måste innefatta alla och inte få utesluta någon, det är då vi får definitionen av mediokritet.
Det är då någonting blir så jävla substanslöst så att det inte möjligtvis hade kunnat uppröra någon. Utöver detta så kritiserar hon även PewDiePie för att han inte synliggör sexismen i spelvärlden. PewDiePie har en trygg position högst upp i näringskedjan som vit heterosexuell man. Kvinnorna i spelbranschen kämpar däremot dagligen med sexuella trakasserier och grova hot. Det tydligaste exemplet är Anita Sarkeesian, som på sin YouTube-kanal Feminist Frequency pekar ut skeva könsroller i tv-spel, vilket automatiskt har gjort henne till en måltavla för ett näthat bortom alla gränser. Vad trevligt att hon skriver om verkligheten för att skicka ut en bild till hela jävla Sverige som inte ens stämmer. Sarkeesian har inte blivit en måltavla för att hon pekar ut skeva könsroller. Hon har blivit en måltavla för att hon är riktigt jävla dum i huvudet. Hon tar enstaka bitar ur spel, helt ur sina sammanhang, för att sen dra sinnessjuka slutsatser, och det märks väldigt klart och tydligt att hon inte ens spelar färdigt spelen som hon kritiserar. Den enda anledningen till att hon ens spelar spelen i första taget är bara för att försöka hitta sexism som hon kan göra videos om så att hon kan tjäna pengar på totalt skitsnack. Vill du ha ett exempel? Hennes andra video. Hon räknar upp flera spel där man får antingen nådavrätta en kvinna som har blivit allvarligt skadad eller slåss mot en kvinna som har blivit besatt av en demon. Och sen påstår hon att det här främjar våld mot kvinnor. Situationen i spelet är att man tvingas mörda någon som man älskar. Det är meningen att det ska vara en väldigt jobbig och negativ del av spelet. Det är inte en glad situation. Det är en väldigt dålig situation. Och alla som spelar spelet är medvetna om detta. Situationen är inte på något sätt att man ska straffa en kvinna just för att hon är en kvinna. Hon blir inte nådavrättad för att hon har en fitta. Hon blir nådavrättad för att hon är så pass skadad så att döden hade varit en befrielse. Den här situationen handlar om dödshjälp, inte om kön. Men ändå så påstår hon att situationer som framställs som hemska för att man tvingas mörda en kvinna som man älskar uppmuntrar till hat mot kvinnor. Ingen hållbar logik överhuvudtaget. Hon stirrar sig bara blind på kön. Hon klagar på att man i vissa spel måste slåss mot kvinnor som har förvandlats till demoner. Vad är hennes jävla alternativ då? Menar hon att karaktären i spelet bara ska säga: In the Castlevania Dracula X Chronicles remake, if you don't rescue Richter Belmont's beloved Annette, she will turn into a vampire and you'll then have to kill her. Oj, nu blir min käresta besatt och den här demonen tänker döda mig, men eftersom det är en kvinna som demonen har besatt så får jag inte slå tillbaka, för det kan misstolkas av vissa människor som observerar mig. Det kan skicka ett dåligt budskap till omgivningen, så därför tänker jag bara dö. Okej, då är spelet slut. Although the narratives all differ slightly, the core element remains the same. In each case, violence is used to bring these women back to their senses. These stories conjure up supernatural situations in which domestic violence perpetrated by men against women who have lost control of themselves not only appears justified, but is presented as an altruistic act done for the woman's own good. Of course, if you look at any of these games in isolation, you'll be able to find incidental narrative circumstances that can be used to explain away the inclusion of violence against women as a plot device. But just because a particular event might make sense within the internal logic of a fictional narrative, that doesn't in and of itself justify its use. Hon själv säger rätt ut att hon inte ens bryr sig om vad situationen i spelet är. Hon bryr sig inte om vad anledningen bakom våldet mot kvinnan är. Hon verkar anse att just eftersom det är våld mot en kvinna så är det automatiskt fel bara för att. Och hon tycker att hon plockar ut de här enstaka detaljerna för att kunna uttala sig om helheten. Men hon kan inte uttala sig om helheten eftersom hon skiter i precis varenda del av helheten. Förutom den enda delen som hon väljer att fokusera på, vilket är kön. Enligt hennes logik så skulle det räknas som kvinnohat att slå en tjej på käften ifall hon håller i en kniv och försöker mörda dig. Hon skaffar bevis efter perspektiv och inte perspektiv efter bevis.
Det finns många videos som motbevisar henne och ger exempel på hur hon förvränger verkligheten. En av dem är den där, kolla gärna in den. Men jag tänker inte gå igenom allting korkat som hon har sagt. Jag kan bara sammanfatta det genom att säga att hon aktivt anstränger sig för att hitta sätt som hon kan smutskasta spel på. Så varför skulle folk inte hata henne? Hon erbjuder inte verklighetsförankrad och resonabel konstruktiv kritik. Hon erbjuder vilda pundartolkningar, heroinlogik, flum. Däremot, alla som dödshotar henne är ännu större idioter än vad hon är. Dels för att det strider mot yttrandefriheten och för att hon inte förtjänar det. Och dels för att det får att framstå som att det hon säger bär större sanning än vad det gör. De gynnar hennes karriär. Självklart så förtjänar hon inte att folk ringer hem till henne och säger att de ska våldta henne. Det är ju bara vidrigt beteende. Men är det någon som har sagt annorlunda? Det där är en absolut minoritet av alla som spelar tv-spel som gör sånt där. Det är en väldigt liten andel av kvinnohatande psykopatiska rövhål. En andel som du hittar i vilken samhällsgrupp som helst. Och ändå så kommer de här jävla speljournalisterna och säger att hela spelkulturen är kvinnofientlig. Att den domineras av kvinnoförakt. Och att det är typiskt att män som spelar tv-spel hatar kvinnor. För de tycker inte om det Sarkeesian har att säga. Nej, det gör de inte. Och det har ingenting med kvinnohat att göra. Det här är inte män som hatar kvinnor. Det här är män och kvinnor som hatar feminister. Och inte vilken sorts feminister som helst. Nej. Vi snackar om den radikala, rabiata sorten som ser sexism överallt. Speciellt där det inte existerar. Det är rätt stor skillnad på kön och ideologi. Att påstå att kön skulle ha någonting med hatet mot Sarkeesian att göra är faktiskt ogrundat. Det är lika rimligt som att påstå att alla dödshot som Jimmy Åkesson får stå ut med på grund av sina åsikter är en hatkampanj mot män. När män får dödshot och hemska kommentarer, vilket de får, så sätter vi inte fina stämplar på det och försöker använda det som ett bevis för strukturer. Speljournalister borde verkligen beskriva situationen korrekt istället för att försöka använda den som bränsle i sin egna politiska agenda. De tar varje chans de får att använda människors upprörda reaktioner som bevis på att det finns kvinnoförakt. Men det handlar inte om kön, det handlar om åsikter. Den här kvinnan börjar sin video med att presentera sig som feminist. Men hon får inte stå ut med en massa hat, för hon säger vettiga saker. Den här kvinnan säger rätt ut att hon håller med Sarkeesian i mycket som hon säger. Men hon kritiserar även hennes framförande och förklarar hur det är lite snedvridet. Och vet du vad? Hon har inte fått stå ut med ett hatdrev för sina åsikter. Hon är en kvinna. Och hennes video har 90% tummar upp och sakliga kommentarer. Inga våldtäktshot. Uppenbarligen så beror inte hatet mot Sarkeesian på hennes kön. Könet spelar en faktor, men det är inte på det sättet som vissa tror. Könet blir bara utgångspunkten för vilka slags förolämpningar och hot man ska slänga ur sig. Att kalla en kille för hora och bitch är inte särskilt effektivt. Och att en man hotar en annan man med våldtäkt är faktiskt mer komiskt än vad det är hotfullt. Om spelvärlden verkligen var så fruktansvärt sexistisk så hade kommentarerna på de där kvinnornas videos bestått av: du gör en bra poäng, men håll käften och gå in i köket, jag vill ha en macka. Så är inte fallet. Det är ingen som bryr sig om att de är kvinnor. Och män som skriver dum radikalfeministisk skit om tv-spel får ta emot rätt mycket hat också. Kön är inte relevant här. De här speljournalisterna glömmer bort att åsikter faktiskt spelar en rätt stor roll i det hela. Man kan inte snacka om sexismen i spelbranschen och sen använda en total jävla idiot som sitt bästa exempel. Man kan inte påstå att alla kvinnor är radikala feminister. Med allt det sagt, Sarkeesian har vissa bra poänger också.
Jag förstår om man tycker att spelbranschen överlag är väldigt enformig när det kommer till storylines, karaktärer och hur män och kvinnor framställs. Det är väldigt traditionella karaktärer och ideal som förekommer där. Jag tror inte det finns någon gamer som kan säga emot det. Och jag tror att många killar skulle hålla med om att det inte hade skadat med lite mer variation när det kommer till storylines och karaktärer. Men hon slutar inte där. Sarkeesian håller inte på en rimlig nivå med sin kritik. Hon tar det så mycket längre och går absurt långt med sin kritik. Lika långt som kristna oroliga föräldrar som är rädda för att Call of Duty kommer förvandla deras barn till våldsamma psykopater som kommer skjuta ihjäl alla på sin skola. Om det gjordes ett spel med riktigt bra story och riktigt bra gameplay och med en riktigt bra substansfull huvudkaraktär som råkar vara en tjej med små bröst som klär sig i grabbiga lösa kläder, så tror jag inte att det hade uppstått en hatkampanj mot det här spelet, så som man skulle kunna förvänta sig av en sexistisk spelvärld. Folk vill bara spela bra spel, de bryr sig inte lika mycket om kön som vad speljournalisterna gör. Det som är tröttsamt med speljournalisterna är samma sak som är tröttsamt med svenska journalister överhuvudtaget. De representerar inte folket, de representerar sina egna radikala åsikter. De flesta människor tycker inte att genusperspektiv är särskilt vettigt. De tycker inte det är rimligt att stirra sig blind på kön och sen dra absurda slutsatser utifrån det. Och de tycker inte att kvotering är en särskilt bra idé. Det där är sån skit som fisförnäma hipster-akademiker använder sig av för att känna sig duktigare och smartare än alla andra. Det är inte verklighetsförankrat och det är inte till för gemene man och kvinna. Men ändå så är det den sortens idéer som får mest utrymme i media. Hela 2014 så kritiserade knappt svensk media feministiskt initiativ. Snarare så blev de hyllade i media. Och sen när det var riksdagsval så kom Fi inte ens in i riksdagen. Vad säger det om svensk media i förhållande till folket? Jag såg ett skämt på Twitter någon dag efter valet som jag tyckte var rätt slående. Det var en journalist som sa att jag förstår inte varför Fi inte kom in. Alla jag känner röstar ju på dem. Vänsterpartiet fick 6% i riksdagsvalet och Miljöpartiet fick 7%. Om vi ser till befolkningen så är de här rödgrön-rosa människorna en absolut minoritet av hela Sverige. Men ändå så är de överrepresenterade och dominerande inom Sveriges media. Journalister är inte objektiva, de är inte opartiska och de representerar inte saklig genomtänkt kritik. De representerar radikala ideologier. Det är det som folk stör sig på. Speljournalistik har blivit någon slags moralisk föreläsning om genusperspektiv och politiskt korrekta idéer snarare än att titta på ett spel för vad det är. Om vi ska återgå till artikeln som jag pratade om i början så skriver hon så här. PewDiePie vill bara underhålla och har därför inte valt att synliggöra ojämlikheten i spelindustrin. Han har arrangerat åtskilliga insamlingar för välgörande ändamål, men tanken på att förbättra situationen för kvinnor i hans egen bransch har aldrig slagit honom. Om han uttryckte sitt stöd för dem och agerade för att stoppa spelsexismen, så skulle han kunna bli den isbrytare som debatten behöver. Istället häller han bara bensin på elden med sin grabbiga jargong. Jättebra idé att kräva att PewDiePie ska stödja Anita Sarkeesian. Du har inte funderat på att han kanske inte håller med henne? Det mest absurda med den här artikeln är att hon föreslår att PewDiePie ska skaffa åsikter som han inte ens har bara för att kunna göra henne nöjd. Att spelvärlden är sexistisk är ingen självklarhet. Det är en åsiktsfråga. Vad tycker PewDiePie i den frågan? Jag vet inte vad han tycker och han ska inte behöva tycka någonting heller. Politik är varken syftet med eller målgruppen för hans YouTube-kanal. Radikal feminism är inte ett objektivt faktum. Det är ett perspektiv som man själv väljer att ha på verkligheten. Och många skulle nog tycka att det är ett helt ogrundat perspektiv att ha på verkligheten. För du vet, människor kan faktiskt tycka olika. Och det betyder inte att de hatar kvinnor. Det kanske är det som speljournalisterna borde lära sig.